Ja, i det här första avsnittet av Staffan tycker så tänkte jag ta upp cykelleden. Det var väl en överraskning. Ni som följer bloggen, ni vet att jag intresserar mig mycket för den. Och att på senare tid, det har blivit mer och mer inlägg, fler och fler inlägg om det som brister i detta projekt. Det blir allt tydligare att det håller på att gå åt skogen. Och det är inte bara jag som tycker. Vi kan ta ett exempel. På Ölands kommunalförbunds hemsida så står det att sträckorna Grönhögen, Åsvandrarhem, det ligger där nere, blir färdigställd under 2019. Det står att sträckan Åsvandrarhem, Tongård blir färdig under 2019. Och det står att sträckan Tongård, Skärlöv blir färdig 2019. Det är alltid farligt att använda ordet lögn, men det blir allt mer uppenbart att det här kommunalförbundet, de har tappat kontrollen över projektet. Nu, för att visa er hur man ljuger, så ska vi ta och cykla här ifrån kyrkan i Ås som jag sitter vid nu. Och där nere ligger alltså vandrarhemmet. Leden från Grönhögen till vandrarhemmet där ska alltså vara klar inom 85 dagar. Men vi startar här och så ska vi cykla vägen ner till muren först och främst, som snart ska vara klar. Och så från muren ska vi cykla till Grönhögen, som också snart ska vara klar. För det är lätt att sitta hemma på sin kammare och kritisera någonting. Men jag skulle tro att många av de här ansvariga, de har aldrig sett det här. De bryr sig inte. De tror på sagor och hörsägen. Vi får se om jag har rätt eller fel. Men i alla fall så ska ni få vara med om att cykla hela den här biten, så ska ni se att det är ingen led man gör färdig på 85 dagar. Och då ska ni veta att det då ytterligare 2 mil åt det hållet ska bli färdigt på 85 dagar. Plus att den så kallade bonusrundan i Albrunna också ska bli färdig under 2019. Så skriver man på Ölands kommunals hemsida. Inte ett ansvarigt kommunalråd säger flasklock. Inte ett lokalt media skriver annat än, ja, vadå? Nu ska ni få se med egna ögon. Nu cyklar vi. Där ligger alltså kyrkan och vandrarhemmet. Det ligger ytterligare 200 meter ner här. Jag tror man anar det där borta där det står en massa husbilar. Här ska alltså leden bli färdig inom en 85 dagar. Men på vilken sida om vägen här leden ska gå, det vet jag inte. Det vet kanske inte projektörerna heller.
Allvarsam 2, eller kulturorganet som den kallas inom vissa kretsar, uppmanade ju, eller beordrade kan man säga, landshövdingen att avgå. Och han lydde ju direkt. Så det gick ju bra. Men vi har ju beordrat kungen också att avgå och ta med sig hela monarkin. Han är segare. Där har vi inte samma omedelbara framgång. Men övertygad om vår förmåga, så tar vi det lugnt. Vi arbetar på och vet att vi i slutändan kommer att lyckas. Vi kommer att förvandla landet till en icke-monarki. Vi gör dock inte som Ölands kommunalförbund och sätter ut en tid, utan vi håller frågan lite grann öppen. Men som sagt, Tjabo är seg. Trots, oj, där har vi en rovfågel med vit stjärt. Jag chansar på glada. Jag seglade ju barkbåtar med Tjabo redan 1952 i Mölnaån ute på Lidingö. Och han gick då i någon Bromsskola, tror jag han hette. De hade bruna kepsar, minns jag. Om det var 52 eller 53 eller 54. Ska jag låta vara osagt. Hur som helst, han hade några adjutanter med sig där. Och det hade inte jag. Och så seglade vi i kapp då med barkbåtar. Och mina vann. Och jag tror att det är det som fortfarande plågar Tjabo. Han kan inte frigöra sig från de hemska minnena. Här på vänster sida är förresten en av hans barrar. En jäkla ful kåk. Inlindad i en massa stängsel och taggtråd och elände. Ja. Kolla här nu, här är ju motvind, så här går det ganska långsamt. Men ja, pinna på i 18 km i timmen i alla fall. Och som ni förstår, att göra en färdig cykelled ut med hela den här sträckan på 85 dagar, då får man nog ligga i. Särskilt som man inte vet hur sträckan kommer att gå. Och man vet inte heller, vad jag förstår, om man har fått grönt ljus från Grönhögen och ut med havet där. Som man yrade om för några år sedan. Det framgår inte. Det är ingen som berättar. Det är inget kommunalråd som frågar om det. Två och en halv miljon har invånarna här i Mörbylånga satsat. Två och en halv miljon har invånarna i Borgholm satsat. Där uppe flyter det ju på bättre, har jag förstått. Ja, det blir spännande att se här på vilken sida av vägen leden kommer att gå. Vilken tror du? Vänster här? Ah. Det är väl något kungligt förstås.
till höger. Det åker och sen är det ställen som fågelskådare älskar här. Det blir nog knepigt. Kanske slutar med att den går på vägen här. Och så kallar man det cykelled. Ja, vem vet. Så verkar man göra ner i Dalsjö i Degerhamn. Vägen från Degerhamn mot Hammarby och är det Bjärby det heter. Den går ju på landsväg. Och där tror jag man kommer kalla det för cykelled. Vi får se. Det gäller ju att ha ett oerhört tålamod med den här cykelleden. Och som jag har sagt många gånger, man får ju inte ställa ut skorna, utan det gäller att hänga med i decennium efter decennium. Ja, i fantasin här ser jag då cykelleden på vänster sida här. Den bör gå in i Kungsgården här någonstans. Kungsgården här ser ni till vänster. Och till Kungsgården verkar det som att projektet får använda den här gamla forvägen som Alvarsson 2 har skrivit om och till och med visat på film. Den som Gustav Vasa red på en gång. Han skulle ner hit till Kungsgården. Han kanske red på den flera gånger eller åkte i någon diligens. Vem vet? Nu small det också. Oj, en gång till. Kanske kungen som är ute och jagar. Ja, den här forvägen i alla fall. Den går till vänster. Ungefär vid stolparna där. Och den kan du ju provcykla faktiskt på bloggen. Ja, att anlägga cykelleden här då. Bereda marken då först. Grusa upp. Asfaltera. När det är 85 dagar kvar. Nej. Jag tvivlar. Men det skriver ju Ölands kommunalförbund på sin hemsida. Men ingen ansvarig politiker frågar någon i projektet hur det går. Ingen ställer några krav, vare sig på pengaredovisning eller en tidsplan. Man skiter i allt helt enkelt på ren svenska. Här ska den gå ut med stolparna där, ungefär. Ja, det är en bra bit kvar till muren. Men från muren så är det ju väldigt långt till Grönhögen. På mark som jag inte är säker på att man har fått grönt att beträda. Det ska ju bli oerhört spännande. Men nu gässen skrattar igen nu.
skrattar åt politikerna. Ja, de är kloka. Yes, det är fina djur. Pålitliga, kloka. Jag ska berätta en rolig sak här vid musgrället, som jag kallar den. Muren får ju inte störas, säger de här statliga verken. Muren får inte störas. Statens fastighetsverk och vad heter det andra eländet nu då? Riksantikvarieämbetet. Ja. Tjenare! Här är Karl den tionde Gustavs mur. Skammens mur, som jag brukar kalla den. Uppförd 1653, om jag inte minns fel. För att hålla kungens hjortar inne. Den fick stackars bönder bygga. Och den bonde som ville ha en hund kvar, han var tvungen att hugga av ett ben på hunden så att den inte kunde jaga de här hjortarna. Kungens hjortar. Men, alla som vet hur hjortar är, de bara garva. De hoppar ju över den här muren. Så den hade ingen effekt. Så går det. Nåväl. Här ska leden komma upp från stranden där nere. Mitt ögonmått säger att det måste vara minst 1 kilometer. Grönhögen ligger där borta. Leden ska fram på mark, ut med sjön där. Fram till muren och så upp till gluggen i muren som vi står vid nu. Och här är fascinerande. Här har man babblat i 1 eller 2 år nu. Eller 3, jag kommer inte ihåg. Om hur man ska ta sig igenom här. Och nu har någon myndighet alltså gått med på att man får ta bort. Man får liksom, vad heter det? Krympa muren med 2 meter på höger sida här. Det är ju fantastiskt. Och då skulle alltså leden kunna slinka förbi här och in i det här hålet och ner den där byvägen. Gamla far, vad heter det, forvägen som ni ser precis rakt fram nu. Det ser ut som 2 diken ner där. Det är där leden ska gå, sägs det. Ja. När vi cyklar därifrån, långt, så långt bort ni ser där. Så vi cyklar hela den här vägen förbi Kungsgården och upp mot det här murskrället. Och till murgluggen här. Men nu ska vi fortsätta till Grönhögen. Så att ni får en uppfattning av avstånden här. Cyklar vi visserligen här uppe, men leden ska ju alltså gå där nere vid vattnet. Men det blir ju ungefär lika långt. Så ni förstår att det inte är små korta sträckor det handlar om, utan det är ju kilometerlånga sträckor, flera kilometer. För att inte tala om östra sidan, det handlar ju om mil.
2 mil som ska slutföras 2019 utan att ett enda kommunalråd eller utan att en enda kommundirektör ställer en enda fråga på ett informationsmöte i fullmäktige. Ja, det är så jädra härligt. Ho! Som man säger i Norrland. Ja. Jag cyklar på min gamla gubbmonark idag, så det går ju inte så snabbt. Ja, vad säger ni om sannolikheten för att bygga cykelled den här sträckan? Men vi är inte framme än. Den här gåsplogen här, den är flera kilometer lång. Visst är det fascinerande. Och alla skrattar om. Högt och ljudligt. Nu vet vi åt vad. Ja, nu är vi framme i Grönhögen rent formellt. Men jag ska visa var den gjorda leden från Södra Möckleby slutar. Huxflux nere vid vägen ner till golfbanan.
Jag ska visa hur man tänkte sig ledens dragning för flera år sedan är det nog. Då skulle den gå här då ut med stranden. Långt där nere ser ni Långe Jan som blinkar. Kanske. Ja, det var tänkt att det skulle gå här då. Någonstans ut med vägen här kanske. Och så skulle den ta in till höger här. Till ett område som heter Parboäng. Och här var det tidigare ett bad. Så här kunde man cykla eller åka bil helt obehindrat. Men det går inte nu. Nu är vägen blockerad. Och här någonstans skulle man alltså dra den här cykelleden. Så frågan är om det fortfarande är aktuellt. Vi kan förresten cykla en liten bit till. Så får ni se. Vi kan ana fortsättningen om man väljer den här vägen. Det vet ju inte jag. Den här sträckningen har jag faktiskt gjort en film om tidigare. Jag ska länka till den. Så ni kan se den också. Då gick jag här ända fram till muren och upp ut med muren. Alltså enligt den då tänkta dragningen, och jag antar att man fortfarande jobbar med den idén. Men jag frågar inte längre projektledningen i och med att mycket aldrig stämmer där. Därför vill jag numera bara ha svar från de ansvariga. För det är bara de ansvariga man kan ställa till svars. De har ansvaret. De har det faktiska och moraliska och ekonomiska ansvaret. Punkt slut. Här är vackert. Här vore ju fantastiskt fint om leden fick gå. Men i min värld så frågar man först och bygger sen. Man kan inte bygga fram till en mark som ägs av någon annan och så fråga, hörru du, får jag fortsätta här över din mark? Det håller inte. För det första har markägaren vilken rätt som helst att säga nej, dra åt helvete. Och för andra så sätter man markägaren i en fantastisk förhandlingsposition som gör att han eller hon kan ställa oskäliga krav. Det är bara spekulerar jag, observera det. Men rent objektivt blir det ju så om man jobbar på det sättet. Bygga först och fråga sen. Det är ju helt bakvänt. Men ingen säger någonting. Ingen reagerar. Ingen ifrågasätter. Medierna tystnar. De bara kör ryggdunk och halleluja. Ölandsporr som jag kallar det. Öland är fantastiskt. Öland är åhåhåhåhå. Ja, det kan det vara på olika sätt. Men det,
finns en jäkla massa fel och nollor här som styr och ställer. De kommer allvarsamt få att jaga med blåslampa. Det kan ni vara säkra på. Sanningen ska fram. Och den kommer ju nästan alltid fram. Det är det som är så kul. Att de här dumsnutarna, de får alltid ge sig. Och erkänna, nej, erkänna gör de ju aldrig. Men de kan konstatera till slut att aj, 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 jag hade fel. Jag pratade skit. Jag pratade avancerad skit. Ja, nu står vi alltså här i Parboäng. Och bara, vad kan det vara? 600-700 meter bort så går muren ut. Murens västra ände. Ni ser den gå ut som en udde där borta. Och då var tanken för ett eller två år sedan att leden skulle gå här. På denna vackra remsa. Ut med denna mycket intressanta gäddodling. Eller gäddkläckningssjö kan man kalla det. Mycket intressant här. Som pågår. Det finns det också inlägg i på bloggen. Om denna odling. Ja, hur som helst. Här är en 600-700 meter fram till 800 kanske, till muren. Och sen ska vägen då, eller leden, gå upp med muren till vänster. Upp till gluggen som jag visar, där vägen går fram. Och så vidare ner till kyrkan och till och med lite till där jag startar. Och det ska göras färdigt under det här året. Det är 85 dagar kvar. Och inget kommunalråd frågar någonting under hearingen under fullmäktige den 23 september 2019. Ingen kommundirektör frågar. Ingen säger pip mer än en kvinna som frågar. Har du någon aning om när det blir färdigt det här? Varpå han säger att jag är ju här. Ja, det är skandal. Nåja. Det är bara att bita ihop. Det här reportaget blir lite fladdrigt, men det är det som är charmen. Ska vi se hur länge batterierna i kameran hänger med. Ja, då så. Nu kan vi alltså leka att vi kommer från till exempel Långe Jan och cyklar på en färdig cykelled som går här i den bästa av världar inom 1000 år. Kan ni föreställa er hur vackert det skulle vara här? Säg i juni, maj kanske till och med. När allt är grönt och blommorna växer och vad heter de här orkidéerna lockar folk och fåglarna sjunger som berusade. Ja, då är det skönt att vara på Öland. Ja, det är skönt nu med. Det är ungefär 14 grader. Och en snäll vind idag. Sen får vi se lite här medan jag undersöker vidare hur det är med alla pengar. Alla EU-bidrag och alla pengar från en massa olika instanser. Hur de har använts. Det är ju mycket intressant. Hur mark har köpts in. Hur man har delat ut olika sorters fördelar till markägare, kan man tänka sig. Ja, vi leker, vi låtsas att vi är på cykelleden nu. Den är färdig, fin asfalt, det luktar så gott om
nylagd asfalt. Vi kommer ångande här 2094 om våren. Och då ska vi ta oss hela vägen då, antar jag, fram till Södra Möckleby och Dalsjö. Men där slutar den, vad man än påstår idag. Man kan sätta upp hur många gula skyltar som helst ut med Degerhamnsvägen och kalla den för cykelled utan att jag accepterar det. Det är en sommartid livsfarlig landsväg, cykelled. Då är jag Elvis Presley. Ja, skönt här ute med havet. Svanarna ligger där och har det gött. Här är ju alltså inte en meter cykelväg färdig, utan vi bara låtsas att vi cyklar på den. Det är mycket som går ut på att låtsas i det här projektet. Till vänster här ligger Grönhögens hamn. Antagligen ska leden gå här. Vi låtsas att den gör det. Oj, vad fin den är. Nylagd asfalt. Sen ska det väl förmodligen gå här. Och kanske här. Och sannolikt upp här. Rakt in här kommer nya ställplatserna att vara. Och här den här fyrkantiga kåken här, det blir kontor har jag hört. Och rakt fram har vi vårt enda kulturhus i Mörbylånga kommun. Den gamla ytongfabriken. Det bästa museet i hela, ja, vad ska vi dra till med? Ja, på hela Öland kan man ju lugnt påstå. Ja, vi är inte framme än vid anknytningen till befintlig led. Så allt det här ska fixas på 85 dagar. Vad tror du som cyklar med nu? Tror att det går? Jag tror jag ska lägga ut en enkät på bloggen, och se vad folk uppskattar det till.
hit är cykelleden färdig. Hit till skylten där. Ja, då står vi alltså vid slutet av befintlig led i Grönhögen. Och hela den sträcka vi har cyklat nu, det är alltså den som fattas och som ska färdigställas under 2019. Alltså innevarande år på de 85 dygn som återstår. Jag vet inte vad du får för uppfattning. Verkar det rimligt?